Hon började som en något anonym och opolitisk first lady. Men Michelle Obama lämnar nu Vita huset som hyllad och omåttligt populär. Enligt en undersökning från Gallup som gjordes i augusti är hon betydligt mer populär än både Bill Clinton och Melania Trump. Under sin tid vid Barack Obamas sida har hon kommit att kallas för den bästa, coolaste och häftigaste presidenthustrun genom tiderna. Hennes arbete, drivkraft, företagsamhet och stora passion för utsatta har kommit att hyllas från flera håll. Och här är några saker som hon kommer bli ihågkommen för. Michelle Obama har jobbat aktivt för flickors rätt till utbildning över hela världen. Bland annat genom initiativet Let Girls Learn som startades 2015. Hon har framförallt hyllats för sitt sätt att tilltala unga flickor på deras eget vis. If I worry about who liked me and who thought I was cute when I was your age, I wouldn't be married to the president of the United States today. Let's Move är Michelle Obamas kampanj för att minska övervikt och fetma bland barn. Michelle Obama inledde kampanjen med att utgå från sin egen familj och delade från början med sig privata detaljer om oron över de egna barnens viktuppgång. I takt med den politiska utvecklingen i världen och i USA har presidenthustrun under det senaste året blivit en stark röst. Från sin talarstol har hon flera gånger under 2016 markerat mot Donald Trump. Comments about our bodies. The disrespect of our ambitions and intellect, the belief that you can do anything you want to a woman. Talet om Trumps kvinnosyn hyllades massivt och hennes kampanjande tillsammans med Hillary Clinton har mötts av stora jubel. She has more experience and exposure to the presidency than any candidate in our lifetime. Yes, more than Barack, more than Bill. So she is absolutely ready to be commander-in-chief on day one. And yes, she happens to be a woman.